Hej och välkomna ska ni vara till en liten lite inför-reportage inför Svenska Cupen här. Med mig har jag en välkänd expert. En av de största, en av de absolut främsta målgörarna inom tiderna. Patrik Nilsson. Hej. Hej. Hur är läget? Det är bra. Kul att vara här. Ja. Du har vunnit det mesta. World Cup, SM, VM, skytteligan i Sverige, Ryssland. Utsett till årets man gånger två. Du innehar målrekordet i elitserien med 94 mål på 26 matcher. Och så vidare och så vidare. Du la ju skridskorna på hyllan här i fjol. Nej, två år sedan. Två år sedan. Efter en knäoperation. Som inte riktigt ville ge med sig till slut då. Du spelade endast fem matcher för Bollnäs och trots två mål från din klubba blev det förlust 3-5 i kvalet mot OB Tjureda. Och den matchen den 9 mars 2022 blev alltså ditt sista framträdande på bandysen. Stämmer bra. Om du blickar tillbaka på den här fantastiska karriären som du ändå har haft, vad är du mest stolt över? Ja, mest stolt över det. Ja, men alla gulderna såklart. Alltså de är ju fantastiska. Målrekorderna, det roliga jag har gjort. Ja, alla människor man lärt känna. Alltså det är inte bara liksom det själva bandymässiga utan det är liksom alla platser man har fått sett. Att man har varit i Ryssland och spela och fått åkt i alla fall Ryssland runt. Sett en massa sköna ställen, träffa sköna människor. Ja. Det är mycket sånt, men såklart, ska man se bandymässigt så är det väl VM-guld, SM-guld som slår högt. World Cup också, det var ju, ja, det är en prestigefylld cup liksom. Det var det tidigare i alla fall. Nu har den väl svävat iväg lite grann kanske, men ja, men det är väl de sakerna, måste jag säga. Om du ska plocka ut ett då, kan du? Ja, men alltså, målrekordet såklart, alltså det är jag ensam om. Det är många som har vunnit VM-guld och SM-guld, men målrekordet är jag ensam om. Så att det är klart att jag är otroligt stolt över det. Så är det. Man pratade lite grann om det i fjol. Edlund hade en ganska hysterisk form där, men det kvarstår. Ja, jo, det är ett bra rekord. Det är klart att jag hoppas att det får stå kvar. Sen är det ju taget utomhus. Och det tycker jag är coolt faktiskt. För att det är, alltså, alla som vet hur det är att spela både in och ute vet jag att det blir otroligt mycket mer mål inomhus än vad det blev utomhus. Alltså det här rekordet är slaget i snöstorm och regn och förstår du, alltså sådana matcher också. Det är inte klangis alla de här. Så att, nej, det är ett otroligt bra rekord som jag hoppas får stå sig. Kul. Om vi vänder på det då, är det något som grämer dig eller som du ångrar eller som ligger kvar på näthinnan att fasiken? Ja, alltså. Nej, men jag har ju ingenting som jag ångrar, alltså rent sportsligt så. Det jag kan ångra lite grann det är att jag pressade kroppen lite väl hårt i perioder. Så jag har gått sönder ofta. Alltså, och det är ambitionen att bli bättre och att bli bäst som har legat i grunden. Att jag, även om jag har haft ont så har jag kört på och jag har liksom nött hårt fast jag kanske skulle ha vilat i perioder. Sen är det några såna där. Jag kan väl, alltså framförallt, vi hade ju VM i Vänersborg där vi gick som ett tåg genom gruppspel och spelade ryssarna. Vi hade ett fantastiskt spel. Sen i finalen så började vi göra lite, ja, vi tog lite egna initiativ på olika händer och fötter och sen så torskade vi det guldet. För det var, det hade vi gjort som vi skulle om vi säger så, då hade vi tagit ett guld till det. Och sen även hade jag, när vi spelade i VM i Chabaros, när Claesson var förbundskapten, då hade vi 3-1, jag tror det var 3-1 med typ 4-5 minuter kvar. Just det. Och så går de i kapp och vänder på de sista minuterna. Det är så osannolikt hur de kunde vända och vinna där. Det är någon passning som går från Chokavin, kommer jag ihåg, på en skridsko till någon som friställs. Alltså det är så här helt osannolikt att vi torskar den finalen. Men det är sådana där grejer kan det vara, men det är ingenting så här att jag ångrar att jag inte skrev på för något lag eller att jag skulle ha gjort något annorlunda så. Det har jag inte. 2017 då, friläget, Martin Frid. Ja, har du vevat den någon gång? Ja, men den slår jag omkull med. Alltså det finns ingen jag kan göra där. Jag kan inte skjuta ifrån
långt utanför straffområden när jag är fri, utan han kom ju bakifrån och såg de kul med. Många gånger har det rullat. Ja, jo, men det har det gjort. Det har det gjort. Men jag, det är ett annat läge där vad heter det, Törnberg slår in en knack i den här höjden ifrån kanten. Så styr jag den här och jag känner när jag träffar den här går i taken. Och så står han i Svensson så här, så får han i hjälmen och över. Den är tyngre ändå, för då är det, den är på mål och han vet inte att han tar den, men den, ja, lite sådana där grejer kan det vara, men alltså ångrar, nej, det gör jag inte. Nej. Så är det. Du då, spelar med en del spelare i din karriär. Ja, det har jag. Om du ska lyfta ut en, vem är den bästa spelaren som du har spelat med? Ja, alltså där jag har fått de här frågorna, så jag har tänkt lite på det och jag har spelat med många bra. Det jag tänker på, det är Fosshag. Han får jag plocka ändå. Och sen tycker jag Ischgelden var fantastisk. När jag spelade med han också och mot. Så att, men Fosshag håller jag som nummer ett, måste jag säga. Bästa spelaren att spela mot då? Ja, det är samma. Ja. Jag mötte han och Ischgelden också. Så att det blir de två. Försvarare som sticker ut som har varit... Ja, ska vi se, vad har vi där då? Ja, men det är många bra. Västvik såklart bra, men alltså, vad ska jag säga? Möta Seke var ju alltid tufft när man spelade mot honom. Alltså han, det var ju fysiskt och man visste att ska du in där, då får du en smäll. Så att det var ju en tuff motståndare så. Sen ser man liksom rent placeringsmässigt och hela de här bitarna så får man väl säga att väst i sådana fall. Mm. Vilken är den häftigaste matchen att spela? Häftigaste matchen, det var dels är det den här matchen i Chabarovsk som vi torskar då, när de vände det. Alltså då lyfte taket på arenan. Det är en otrolig match och det är otroligt mycket folk. Men sen är det alla SM-finalerna och så VM i Moskva 2013 och vi vinner på Isabben. Det var också en sån här, alltså just... Den grejen att få vinna i sadden, det var coolt. Mm. En sån stor match. Mm. Så. Nu har du ju varit inne lite grann på det redan här, men om du ska plocka ut ett av dina bästa bandyminnen då? Mm. Ja. Något av dem, ja, dels så första SM-guldet. Alltså det är så här, ja, vad var jag? 18-19 och så får vinna guld direkt. Ja, andra säsongen i Elitserien, jag hade precis, jag satt som junioravbytare första året, sen tar jag en plats i SAIK det året och så vinner vi SM-guld. Alltså det var ju liksom, det är så stort. Och sen Hammarby, det vann 2010, det var ju deras första SM-guld. Ja, jag vet, det är för er bollnäsare så var ju det tufft, men det var ju en, de kom ju från 6-7 förluster under 2000-talet i stort sett och så får vi vinna det. Det var ju liksom så stort för föreningen och det var många av de där spelarna som hade varit med under alla de där åren och så liksom aldrig lyckats något ända fram. Så det var stort. Och sen de där VM-gulderna som jag var inne på tidigare är ju, det är ändå stort. Det är häftigt att bli världsmästare, så är det. Saknar du tiden som aktiv? Ja, det är. Ja, det är på två vis. Jag saknar själva den här känslan att få glida ut i viktiga sammanhang och liksom det står mellan, ja, beroende på vilken match det är, en VM-final, SM-final kan det vara 20-30 tusen. Är det en seriematch kan det vara 3-6 tusen och liksom ha ståpäls innan när det liksom klackarna står och grejer och skriker och sjunger och sen när man får göra det där målet och det är eufori. Alltså det, den känslan, ja, det är svårt att hitta någon annanstans än i idrott liksom. Så det kan jag sakna. Sen saknar jag inte Motala borta, hemma 4 på morgon och sen upp och liksom jobba eller vad man ska göra. Det saknar jag inte. Men just de här häftiga matcherna, sitta och snacka med grabbarna i omklädningsrummet. Nu är jag med och lirar lite sån här, vad heter det, hockey på söndagar och sånt där i alla fall. Så att jag får ju lite, vad heter det, sån här tugg. Men just det där och omklädningsrummet och sen de här viktiga matcherna, det saknar jag, det kan jag säga. Hur känns knä? Knät är okej. Det är inte 100, men det är bra. Alltså,
Det är helt okej, okay, måste jag säga. Jag kan inte springa och greja så, men det, okay, det är bra, får jag säga. Jag kan spela golf och jag kan träna och göra det jag vill. Liksom. Så det är inga konstigheter. Mm. Du, vad gör Patrik Nilsson idag när han inte spelar hockeybockey? Ja, Patrik Nilsson, han jobbar här där vi sitter nu som entreprenadingenjör. Där sitter jag på ett byggprojekt just nu i Högbobruk, på Högbobruk. Och vi håller på att bygga om Högbobruks hotell. Så jag handlar upp de större, ska vi säga, materialinköperna och större tjänsterna, UE, och sitter och skriver avtal, projektprognoser, ja, lite sådana grejer. Så det är fullt upp, kan jag säga, och mycket att göra. Men är det här du har utbildat dig för att göra, eller? Nej, jag är inte utbildad. Jag gjorde en sån här trainee-utbildning här under tiden jag spelade. Men sen har jag pluggat två andra utbildningar. Så jag är utbildad key account manager och sen har jag en filkand i idrottsvetenskap. Så jag har pluggat 5 år efter gymnasiet, men inte till just entreprenadingenjör, om man säger så. Utan jag var inne här och gjorde en trainee-period och så, ja, sen när jag slutade spela så hörde de av sig och frågade om jag ville komma tillbaka. Mm. Så att, ja, okay, så på den vägen är det. Inga tankar på att kliva tillbaka i någon form till bandyn? Jo, det har jag. Och jag, tanken är att jag vill träna. Sen när man får chansen, det är en annan. Men jag vill träna något lag framöver. Och jag hade chansen att få hoppa på ett uppdrag till förra säsongen. Men då valde jag att avstå för att jag, ja, i och med att jag har den här nya tjänsten så vill jag satsa fullt ut på det och komma in i jobbet och liksom, ja, vara på plats och hela tiden. Och ska man bli tränare så lär man kunna åka ifrån. Ja, men du vet ju, långa bortamatcher, man kanske inte kan vara på plats alla dagar och sådär. Så att det får bli lite längre fram. Du, hur mycket band du ser du? Hur mycket band såg du förra säsongen? Förra säsongen såg jag inte jättemycket. Jag såg finalen, jag höll koll på bandepuls, så jag kollade alla highlights och ja, men du vet, matcher och sådär efteråt. Men vad ska jag säga då? Sista säsongen var ju ganska tuff för mig. Alltså rent, du vet, svullna efter varje träning, svullna efter matcher i knät. Det tog mycket kraft och mental kraft. Så att jag kände att jag var ganska, vad ska jag säga då? Dels hade jag mycket på jobbet och sen så, ja, jag behövde inte se någonting, tyckte jag. Utan det räckte att titta. Ja, så kan man säga. Mm. Så jag tittade highlights, se om det är några sköna mål. Kolla lite övergångar, ja men du vet, lite så. Men inte någon, jag såg finalen som sagt. Jag kollade ingen VM eller NM som jag kallar det just nu. eller så, men nej, så att inte så mycket. Men lite koll ändå. Om vi tittar på bonus då, det har ju, gick rätt bra på alla plan egentligen i fjol. Ja, verkligen. Vi bygger ju vidare på det. Du har tappat några spelare. Stjernström, Sacco, Hemelainen och Flostam då. Och sen har vi fått in några spelare som Linus Pettersson känner ju till. Ja, spelar med. Rasmus Skarps, Kasper Sandgren och sen två första åsen i år i Arvid Rönnlund och Johan Törnberg. Ja. Vad har du att säga om det lagbygget utifrån? Utifrån det jag har koll kan jag väl säga. De här två unga spelarna som har kommit upp, de har jag inte sett. Linus Pettersson har jag spelat med under många år. Både i Ryssland och landslag och i SAIK. Så han har jag bra koll. Det är en stabil spelare. Som, jag menar, han har varit i landslag i många år. Levererar säsong efter säsong. Så att det är en stabil värvning och kommer att göra mycket nytta för Bollnäs. Mm. Så att det är ju, ja, bara gott att säga om honom, en skön kille också, så att det är liksom inga konstigheter. Sen Sandgren har jag mött när han spelade Västerås och det går ju otroligt fort. Så att det är ju en riktig fartspelare. Så att, och det känns ju som att man har värvat lite. Bollnäs har ju velat in unga ben och bra fart och det tror jag är rätt metod. Och här får man ytterligare en riktig speedkula. Så att det är en sån som kan åka sönder lag. Och det tror jag kan bli, ja, en riktigt bra värvning. Mm. Och sen har vi, vad heter han, Skarps. Och det är ju, vad heter det, jag har inte sett han jättemycket. Jag har mött han någon gång när han spelade Edsbyn. Och jag vet att han har en jättebra bössa. Bland annat. Så där får man in en bra hörnskytt och liksom ett tillskott i anfallet. Så att, nej, men det, de kör Bollnäs värvar bra, måste jag säga. Alltså utifrån hur jag ser på bandet så är det klockrent att värva yngre spelare. Mm.
Så du, ändå leverera. Mm. Mm. Om vi ska titta på Svenska Cupen då, som har bytt tappning. Mm. Du har ju själv varit med och spelat Svenska Cupen ett antal gånger. Där man har, det har avgjorts under ett veckoslut. Mm. Man har kört 2x30 matcher, har varit väldigt komprimerat. Och, vad har din syn på Svenska Cupen varit? Att den har varit just det, alldeles för komprimerad. Mm. Det är alldeles för hög skaderisk att spela de här. Mm. Det är lika som World Cup har varit så där. Det är liksom, det är en otrolig påfrestning på spelarna. Och jag tror att, alltså 2x30, det blir ju inte heller riktigt, vad ska man säga. Lyckas man få in ett tidigt mål så blir ofta motståndarlaget stressat och man får ta lite dumma beslut. Och liksom, det blir inte alls samma grej att spela 2x30 eller 2x45. Så att jag tycker att det är helt rätt att övergå till 2x45 och så utdraget. Mm. Det blir lite roligare försäsong också för alla lagen. Att man har lite, det kommer lite två matcher här, två matcher där som är viktiga hela vägen fram till ett avgörande liksom, där nere. Så att det är klockrent. Ja, precis. Som du säger att man har ju alltså delat upp i två grupper utifrån det geografiska läget. Mm. Alla lag har tre hemmamatcher och tre bortamatcher. Mm. Alla 14 reser i lagen med. Tidigare var det ju bara de 8 bästa. Mm. Och sen så avgörs matcherna i 2x5. Mm. Och sen avgörs det alltså i ett finalspel då i Lidköping under den här säsongen. Om vi ska titta på de båda grupperna och lite styrkeförhållande mellan lagen. Vi kan väl börja med södergruppen här. Det ska tilläggas där att det var ju faktiskt en omröstning här mellan klubbarna huruvida man skulle ta utifrån placeringsmässigt eller det geografiska läget. Då. Ja. Och det, tydligen så var det flest som tyckte det geografiska läget. Då. Ja, det förstår jag. Vi kommer väl till det sen, men på förhand kan man väl säga att åtminstone tycker jag att norrgruppen ser ju vassare ut än vad södergruppen gör. Ja, absolut. Så det håller jag med om. Men om du tittar här på södergruppen då, där vi har Frillesås, Gripen, Hammarby, Motala, Vänersborg, Vetlanda och så regerande cupmästarna Villa Lidköping. Mm. Vad tänker du på när du tittar på lagen och spelschemat? Har du några matcher som kittlar lite extra och vilka två lag tror du tar sig vidare? Ja, det jag tänker på rent spontant så är det att övriga fem slåss om en plats, eller fyra. Lidköping känns ju klara för innan vi har spelat. Nej, men sett till papper, hur pappret ser ut så tror jag att de kommer spela slutspel såklart. Sen övriga fyra eller fem så känns ju Vänersborg-Gripen kittla lite extra. Det är ju en vad heter det? Ett derby och sen även Vänersborg Villa är roligt. Mm. Men det jag tänker är väl egentligen att Vetlanda och Lidköping borde gå relativt komfortabelt till slutspel. Mm. Det är väl den spontana känslan så där. Sen kan ju alltid Hammarby blanda sig i det där och Motala är bra på slutet men de har ju ingen is nu så att de är ju liksom, de kommer ju inte vara i form. Så att, ja, lite därav så tror jag att Vetlanda och Lisch kommer att ta det där ganska enkelt. Mm. Om vi går över och tittar på norrgruppen då som spontant känns som en tuffare grupp på förhand. Bollnäs, Edsbyn, Broberg, Sirius, Sandviken, Rättvik och så regerande svenska mästarna Västerås då. Men, ja. Vad tänker du? Ja, här är det ju flera om bollen tänkte jag säga. Det är ju rent spontant så är det Bollnäs, Edsbyn och Västerås. Västerås har ju också tappat lite trotjänare nu. Mm. Så det ska bli kul att se var de står. Men rent spontant så är det väl de tre som ser bäst ut på förhand tycker jag. Sen vet man ju inte, Broberg har varit lite nytt och liksom Sirius kan också leverera. Alltså ja. det är en tuffare grupp det här, helt klart. Ja, och det är som du säger, det är en del lag som man inte riktigt vet. Sandviken har omsatt Sandviken. En hel del spelare, mycket nytt, ungt där, Broberg likadant. Vi har Bollnäs har värvat starkt. Västerås, som det säger, Sirius har fått in Karlgren och Härndal från Villa. Nej, men sen SAIK är ju alltid SAIK. Alltså de är ju, nu vet jag att de har väl inte gått på stor is än vad jag vet. De har spelat match men jag tror inte de har gått på stor is än. Så de ligger lite senare
än övriga lag. Så att, men sen har ju de sitt grundspel som, och även om de har plockat in lite nytt folk så Sykes grundspel skördar ju alltid frukt oavsett spelare egentligen. Så att jag tror att de kommer också kunna blanda sig i det där. Så att, den här gruppen känns lite mer öppen, absolut. Så det är roligt. Om du plockar ut två experttips, så blir det? Experttips, då säger jag Västerås och Bollnäs. Ja då. Och då landar vi alltså i Vetlanda Villa ifrån södergruppen och Bollnäs Västerås ifrån norrgruppen då. Om vi hoppar fram då till cupfinalen 15 oktober, vilka står där och vilka vinner? Ja, det är frågan. Jag säger att jag tror på Villa Bollnäs i final. Och sen tror jag faktiskt att Villa vinner, tyvärr. Jag skulle vilja säga Bollnäs såklart. Men jag tror, om jag ska bara sätta på mig expertkepsen bara och säga rent sådär, så tror jag... Ja, det är därför du här. Ja, precis. Nej, men då tror jag att Villa vinner. Sen kan det bli annat i slutet på säsongen. Men i början så här så tror jag att det är... Ja, men de ska ju spela in Sandgren och Skarp, så det är lite sådana här grejer. Så det måste sätta sig lite mer laget innan det... Vi final på riktigt. Spännande. Jajamän. Ja. Får vi se då hur ditt tips står sig när vi står där sen. Ja. Men du, stort tack för att jag fick komma hit och uppta din tid. Och hoppas att vi får se Patrik Nilsson på en arena, eller på arenorna i bandyn igen framöver här. Ja, det hoppas jag. Tack för intervjun. Tack.